Hej och bedrövligt välkomna till mig, Jeremias, och min kanal. Jättekul att ni är här. Vi ska fortsätta med Volvon idag. Och förhoppningsvis få den att komma igenom besiktningen. Okej. Nu har jag äntligen samlat kraft och mod och ska försöka ge mig på att fixa bakbromsarna. Här har vi dukat upp med lite ny bromsskiva, bromsslang, bromsok har vi där under, nya belägg, lite nipplar om det skulle behövas. Kan ju hända att jag behöver kona nytt bromsrör också, för det kan vara rätt trixigt att få av en bromsnippel som suttit länge. Så att det återstår att se. Jag har redan plockat av de gamla beläggen och monteringsdetaljer och sånt här. Och så har jag en liten bricka så att vi inte tappar bort grejer. Jag har också pallat upp med en pallbock där så att vi kan jobba säkert. Så här är ju då oket. Och jag har börjat fippla lite här. Jag har känt på den och den sitter stenhårt, den nippen. Och jag har inte dratt runt den än, men jag har ganska svaga förhoppningar om att vi ska få loss den här på plats. Så att troligtvis får vi klippa bromsröret. Eller om vi kan få ut allt i ett stycke liksom. Men däremot, jag ska se om ni kan. Här har jag lossat på den, så att den har jag fått loss. Så att då kan vi ju få loss själva bromsröret. Och sen ska vi även byta den bromsslangen som ni ser där. Sen ser ni där en liten skruv som jag har lossat på. Och det var en 8 mm nyckel eller hylsa. Jag fick göra lite rent där från typ underredsmassa eller så. Så att jag fick lite grepp. Och då kan vi sen, jag ska ta bort den sen då, så ska vi så att vi kan lossa det fästet för bromsröret. Och sen har vi bromsoket här då. Och där har vi ju en bult. Och jag är ganska säker på att det var en 17 bult. Och likadant. Svårt att filma där nu, men där uppe. Så att där är jag just nu. Jag har inte tagit bort någonting än, men jag har förberett lite. Och jag tror att den där uppe, den som satt där på andra sidan bromsröret som jag redan har lossat på, det var nog en 14 nyckel tror jag. Och det är alltid bra att ha boken med sig också om man behöver kolla något. Men jag började nog vid 12-hugget någonstans strax innan. Så får vi se hur lång tid det här tar. Jag har ju en känsla av att vi får väl se. Min förhoppning är att jag ska göra båda sidor idag. Och som sagt, idag är det tisdag. Kanske jag inte sagt. Fredag är sista dag besiktiga den. Men här kan jag inte heller lämna den, så att vi måste liksom avsluta åtminstone ett moment. Men jag får väl hålla på till midnatt så att vi kommer härifrån. Men jag har ändå goda förhoppningar om att det här ska flyta på. Här ska ni få se också, har jag satt en bräda som jag bara har spänt upp mot sätet
och så trycker ner pedalen. Och det är ju för att det inte ska rinna ut massa bromsvätska i onödan. Det kommer ju alltid komma lite grann när man lossar på slangar och så. Men skjuter man in bromsen, då täpper man ju, vad säger man? Man blockerar flödet från bromsvätskebehållaren så att den inte töms. Men det kan man kan ju öppna huven sen förstås och hålla lite koll så att man har tryckt den tillräckligt och sådär. Men det är en bra grej i alla fall. Jag kör lite bakåtvänd keps idag. Känner mig extra häftig. Nej, det var för att kepsen tog i hjulhuset varje gång jag skulle in i den. Men ja, jag fortsätter nu lite och montera bort grejer. Och jag ska försöka ha med er lite grann då och då. Kanske ska ta en kopp kaffe först för att få upp peppen lite. Okej, då ska vi plocka av oket och jag har nu lossat på alla de skruvarna, alltså bromsröret längst in som fäster mot bromslangen och den här som håller den till bromsröret. Så nu tar vi bort själva oket. Och då är det en 17-nyckel. Och jag tar för givet att den kommer sitta ganska hårt. Och då tar vi en sån ringnyckel och så slår till. Så, när det är klart. Och så vänder vi på kepsen. Då ska vi se. Allt är svårt när man är righty-tighty, lefty-loosey. Då ska den neråt. Så. Och det var inte så krångligt. Hammare och 17-nyckel. Och så ett bestämt slag. Och den övre har jag redan fått ut. Kanske kan handskruva den nu. Ja, det gick bra. Då har vi den. Okej, då är vi vid bromslangen igen. Och nästa steg här då för att få bort är ju att det sitter som en liten, nu har jag förberett redan här så jag har tagit bort nästan hela vägen. Kan vi handskruva sista biten där. Och så en liten bricka där så. Och den muttern jag håller i handen nu var en 14 nyckel. Och sen på själva slangen där var det 16. Och det vet jag ju inte om det alltid är samma på de nya. Så det får man ju kolla när man sen monterar det nya om det är samma storlek. Men... Och så är det bara att peta ut det. Så. Och så lägger vi dem i vår spara hög där. Och sen ska vi bara skruva av slangen därifrån. Och jag skulle ha någon matta att ligga på egentligen. Där. Och lite ST16 där. Oj. Ja, ni behöver inte se allt det där. Men så där fortsätter jag skruva av. Och sen har vi monterat av allt som vi ska, eller vi har demonterat allt som vi ska demontera. Och den här bromsskivan sitter ju lös så den ska vi bara plocka av. Jag tänker vi gör det sen när vi har kommit så långt.
Som sagt, det är bara lite trångt och bökigt att hålla på och skruva där inne. Men det är verkligen inga liksom, konstigheter annars. Då ser ni där bultarna till bromsoket, de 2 stora. Den lilla där var till den hållaren där på bromsledningen. Och där ser ni ju där. Annars så ser ju själva bromsröret ut att vara i ganska fint skick. Sen är som sagt frågan om vi får loss den nippen. Vi kan ju skruva fast det här i vad säger man, i skruvstycket där inne. Och så kan vi se om vi lyckas. Och annars så får vi kona ett nytt bromsrör helt enkelt. Jag har fortfarande inte fixat någon bra belysning här, men det får ni leva med. Så. Kan ju hända att det är en dum idé att återanvända det här, att det bara blir mer jobb. Då kör vi med sån Biltema gasolvärmare. Och tänk på att ha liksom bra ventilation och tänk på brandrisk och sånt om ni gör sånt här. Och även det är ju bromsvätska kvar här i. Och den kan ju börja koka och tänker att det kan bli tryck och sånt. Så att ha alltid skyddsglasögon också. En liten reflektion nu när jag sitter och klipper det här är hur mycket värme ett bromsrör tål. Jag tror att det här är i koppar, men jag kollade aldrig det så noga. Men det jag funderar på är ju lite, finns det någon risk att det kan liksom kollapsa eller skadas på något sätt? Hur mycket värme behövs det för att det ska smälta? Det kanske jag som övertänker här. Men det är ju något som man kan fundera på. Någon som kanske vet något och vill dela med sig. Men nu fortsätter vi. Nej, det här kommer inte gå. Nej, den går bara runt. Enda sättet jag tänker att det här hade gått är om man klipper röret och sätter en hylsa där på. Då får man ju maximal bra liksom kraft och grepp på muttern eller nippen. Men nu ska vi inte renovera de här just nu i alla fall. Sen kommer jag ju spara dem och kanske renovera dem vid tillfälle för att det vore roligt att rädda dem. Och jag har faktiskt renoveringssatser hemma sedan tidigare. Men nu är det lite brådis och vi måste få ordning på bilen. Så att då tänker jag, då släpper vi det här och så får vi göra nya bromsrör helt enkelt. Det är ingen tid att spilla här nu. Men då ska jag preppa upp lite bromsfixargrejer här. Och ta en liten paus så får ni komma tillbaka sen. Då ska vi se, då har jag mätt ut mycket bromsrör jag ska ha. Och jag kopierade bara det gamla bromsröret med lite elkabel. Och sen förde jag över det på en tumstock. Och 46 blev det väl. Där ungefär. Ja, jag fortsätter lite här. Jag har gjort det här i en annan video. Om någon vill se den här processen så kan jag länka här uppe någonstans när jag gör det här. En hel video där jag konar bromsar. Men jag jobbar på lite här nu så kanske jag visar lite glimtar bara. Så vi kommer någonstans. Så. Nu kör vi.
Då har jag riggat upp här och så ska vi göra första konan. 316. Okej, då har jag jobbat på här. Slitit och kämpat. Nej, men här har vi ett bromsrör. Och så bromslangen här. Så tänker jag att vi går ut och börjar montera tillbaks. Då har vi skruvat på den nya slangen där, ser ni. Och jag har även skruvat på den där uppe så att, och även då den lilla muttern som håller fast den där på den sidan. Och en bricka där. Så nu är det dags då för bromsrör och bromsok. Och vi ska ta bort bromsskivan där. Här ser vi ju handbromsbackarna. Och de ser ändå ut att ha hyggligt med liksom material kvar. Och här ser ju, ja, det ser fint ut med fjädrar och grejer. Och så det där ska vi inte röra nu i onödan i alla fall. Då, vad gör vi sen då? Så, oj. Och så är det ju 17 här. Fortfarande, höll jag på att säga. Ja, jag skruvar fast här så får ni komma tillbaka när vi sätter på bromsröret. Okej, detta var lite trixigt faktiskt. Då har vi... Mitt tips är att man skruvar på det röret innan man sätter på oket. Så får man en lättare att böja till det. Men det gick bra att göra så här också. Men jag tror att hade jag gjort om det så hade jag skruvat fast röret först. Ja, men nu sitter det där och är åtdraget. Och svårt att filma där inne, men lika så där inne har jag dratt åt. Och satt det som det ska. Och det fästet där för röret har jag fått dit också. Men då ska vi i med nya belägg här. Och sen ska vi börja lufta. Och då har vi... jag kostade på med nya belägg nu. När vi ändå har nya skivor och nya ok och så. Och ni ser att det ser lite annorlunda än de jag monterade sist. Har inte den här lilla ingröpningen där. Så jag tror att de här är mer korrekta. Och så ska vi ha lite sånt fett här på. Och så. Känns som att det var mindre bromsyta på de här jämfört med de från Biltema. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Där ska den sitta. Den där. Jag fipplar lite här. Okej. Nu börjar det bli lite stökigt här. Men nu är det dags att lufta bromsarna då. Och då har jag kopplat in den här luftningsapparaten som man bygger upp ett tryck i. Och så har vi kopplat på den här på. Och även toppat upp
behålla den här så att den är på max nivå då. Och sen ska vi med den handpumpen då pumpa upp här till drygt 10 psi. Jag tror det står att man inte får gå över 30, men så vi tar väl lite drygt 10. 20 kanske. Och så har vi fyllt upp med bromsvätska hit. Där jag håller fingret där ungefär. Och sen har jag anslutit en slang här. Och så går den till en sån behållare. Och då är tanken att när vi har trycksatt där fram så ska jag bara kunna öppna här. Och så ska det bara tryckas ut bromsvätska. Tills vi ser att det inte kommer någon luft längre. Och då stänger vi. Och då ska det vara klart. Och så skyddsglasögon såklart. Men vad tänkte jag på? Det jag är lite osäker på är ju nu om... För nu har vi bara rört den bakbromsen ju. Om vi kommer behöva lufta hela kretsen. Liksom. Kan ju hända att det har kommit in luft i... så att vi måste göra det. Jag har lite dålig vana av att lufta bromsar. Jag har inte gjort det så mycket i mitt liv. Men det lär vi oss, eller mig. Jag lär mig och ni kanske lär er något. Men nu kör vi. Då ska vi se här. Vi börjar där. Oj. Kolla, nu kommer det. Så måste man gå fram och hålla koll också på trycket. Det är fortfarande luftbubblor i här, ska vi se. Jag förstår inte riktigt varför. Av någon anledning krånglar den där. Eller det kommer inte fram mer bromsvätska så jag blir lite matt. Men vi testar lite gammaldags luftning istället. Så att då har vi den med flaskan med slangen under vätskenivå. Och så öppnar vi ett kvartsvarv där. Och så pumpar vi lite och ser vad som händer. Och fortsätter vi lite där. Men nu börjar det ju se bättre ut. Okej. Ja, men nu tror jag att vi är färdigluftade. Okej, den här sidan har ju oket funkat fint. Nu hade jag såklart velat byta det, men tiden börjar rinna iväg här så det värsta som kan hända är att man får en till ombesiktning. Men det ska vi inte tro. Så får jag byta den sen i lugn och ro förhoppningsvis då. Men så nu har jag bara kopplat loss oket, hängt upp det i lite ståltråd. Så plockar vi bort skivan här. Slänger på nya klossar så blir det nog tipptopp.
sådär. Tipptopp. Det blir fint. Ny skiva. Nya bromsbelägg så det är samma på båda sidor. Och nu är det nog rätt bromsbelägg också. Denna gången. Okej, men då så. Då lyckades vi ju få vänster bak med nytt fint bromsok, nytt bromsrör, ny bromslang, ny skiva. Ja. Och klockan närmar sig 7 nu. Så jag har ändå hållit på i 7 timmar någonting. Med lite små andningspauser och kaffepaus och så. Och så har vi fått nya bromsklossar på båda sidor och ny bromsskiva där också. Och så hoppas vi att det blir jämnt och fint och ingen anliggning. Och att jag lyckades lufta bromsarna tillräckligt. Ja. Så jag tänker vi drar och besiktiga bilen nu. Ja, god morgon får man väl säga nu. Det är dagen efter nu och vi ska besiktiga om bilen. Nej men vi börjar närma oss, det är väl någon minut kvar bara. Så ses vi framme vid stationen. Okej, då var det dags igen då. Spännande. Okej. Nu har vi rullat ut från besiktningen. Och vi har ett resultat. Jag har tagit mig en kopp kaffe. 2 dubbla espresso. Okej. Men nu ska jag inte hålla er på... Vi kan säga så här. Först blev jag jätteglad. Och sen hände någonting som egentligen var det sista jag väntade mig. Ja, så att... vill ni se pappret eller? Så kan vi snacka lite efter det. Då ser ni här. Godkända poster. Bromskraftfördelning. Bromsverkan ojämn är nu godkänd. Färdbroms, hjulbroms, bak vänster, anliggning är nu godkänd. Bromsvärden kan vi se där. Och där har vi vänster fram och höger fram. Hyggliga värden, vänster bak, höger bak, också hyggligt och fint. Så det är jag jätteglad för. Och att det här jobbet jag gjorde och den tiden jag la ner, att det funkade så fint. Det är bra för självförtroendet och jätteroligt. Men vad är det ni ser där till en ny grej på protokollet? Så att på den här efterkontrollen så hittar de alltså ett helt nytt fel. Som ju såklart fanns där vid första besiktningen. Men som de ju då missade. Och det är ju samma besiktningsstation. Så att då har vi då brister på fordonet. Länkarm, fram, vänster, rostskadad. Kan man säga då. Djup suck. Och jag har 1 månad ytterligare på mig nu då att fixa det.
Nej, men så jag har lite blandade känslor. Först blev jag jättesur. Eller vad ska man säga, sur, besviken. Eller jag tänkte liksom, ja men kolla bara nu det du ska kolla. Och ja. Men samtidigt så kan man ju inte bli sur. Eller jag försöker att inte bli sur för besiktningsmannen, i detta fallet besiktningsgubben, gör ju bara sitt jobb. Och de ska ju hitta brister och saker de ser så ska de ju inte ignorera. Och deras jobb är ju att det ska rulla säkra bilar ute på gatorna. Så det är ju inte... De hittar ju inte fel för att vara elaka. Ja, så måste man ju försöka se det. Sen var det tråkigt, för jag hade ju önskat att de hade hittat det första gången, såklart. Då hade jag ju kunnat fixa det felet fram tills idag också. Och nu får jag ju betala ytterligare pengar för en ombesiktning. Ja, men det planera, lägga tid och ja, tid som man kan lägga på, kunde lagt på roligare saker. Och som sagt, ser de fel som liksom under tiden, så har de ju all rätt och antagligen skyldighet att påpeka det. Det var inte gott. Men jag kan inte låta bli, rent intellektuellt och sådär, så är jag ju förstående och förstår grejen, och det är bara gilla läget. Och vid båda gångerna här när jag besiktigade, de har varit jättetrevliga och vänliga, och så är absolut inget ont om personalen eller så. Och alla människor gör misstag i sina jobb. Man missar saker och man har olika mycket erfarenhet, och det ingår också, jag kan inte hålla på att vara sur här på att ja, bilprovningen är katastrof, de kan ingenting och bla bla bla. Så känner inte jag och vill inte känna. Jag tror de flesta, om man tänker efter, vet att man, beroende på vad man gör i livet, att man är inte alltid på topp, och man gör misstag och man missar saker, och både i privatliv och i yrkesliv. Sen försöker man ju lära sig av det man inte har klarat, eller saker som går fel och så. Men det blev en lång utläggning här, känner jag. Men egentligen är jag jätteglad, för att det viktigaste för mig var ju att jag gjorde det här bromsoksbytet. Jag luftade, jag bytte bromsslang och konade slangen. Nej, konaröret, och jag bytte bromsslang och jag luftade, och jag fick till det bra och fint och jämnt. Så att jag är superglad och supernöjd, och lite stolt över mig själv faktiskt. Och så kan vi försöka vända det till något positivt nu. Nu får vi lära oss ytterligare ett nytt problem, eller ett nytt fel att lära oss att laga. Och här måste jag ju ta fram svetsen. För jag kommer inte byta länkarmen, jag kommer att laga den. Ja, så det kommer ni få se såklart. Nej, men det här måste jag ju göra. Det blir hög prio på det här, som ni förstår. Så det innebär ju att övriga projekt kanske kommer halka efter lite grann. Ja, det återstår att se. Men det här är ju lite, den här kanalen handlar ju om mitt billiv och mitt mekande.
så som det uppstår liksom i mitt liv. Det här är ingenting jag jobbar med på det sättet. Sen är ju mitt önskemål att kunna göra det här som en stor del av livet i alla fall. Kunna dra in lite pengar på det och så. Och göra mer och mer roligt och underhållande och inspirerande videos och sådär. Men det är bara att kämpa på. Och hoppas att ni tycker om det jag gör. Ja. Men nu ska inte jag blabbla mer här. Vi tänker att vi avrundar här. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på det här avsnittet. Och extra tack till er som har orkat er kvar ända hit. Ha det fantastiskt fint allihopa och ta hand om er. Så ses vi snart i en ny video. Okej, hej hej.